tror att det är viktigt dels för att rädda upp miljön men också för att behålla jobben i Sverige. Vi har varit duktiga över tid och ställa om i olika teknikskiften och tror att vi kommer fortsätta vara det. Jag tror det är en överlevnadsfråga för svensk industri att vara med på den resan. Alla måste ställa om nu för att hjälpa till och bidra till att få ett bättre klimat eller att stoppa temperaturhöjningarna. Så det är alldeles nödvändigt. Ja, ska man leda tekniksprången så måste man nog vara ute i tid och göra det, tror jag. Jag ser nog mer möjligheter än problem. Att det här kan skapa mycket jobb, framförallt i glesbygd. Och jag har mycket råvaror för den branschen jag rör mig i, som är drivmedel. Att skapa biobränslen från skogsbruk, från pappersbruk med mera. Svårt att säga om. Den har redan börjat att påverka. Om man tittar i produktionsanläggningarna som blir mer och mer miljövänliga så har det redan påverkat jobben som det är idag. Men till största del, man måste ta till sig ny kunskap. Jag tror att facket kan spela en väldigt viktig roll här. Om inte annat att vara blåslampa och ligga på och liksom ställa frågor och fundera över vad gör vårt företag? Hur gör ni? Hur har ni tänkt er utvecklingen och så? Det är ju en roll. Men dessutom att bevaka det här med kompetensutvecklingen för våra medlemmar, det är ju också en viktig bit. Så både vara pådrivande, opinionsbildande men också se till att stärka våra medlemmar i den processen.